Berättelsen om Sverige, det är en berättelse om hur vi i långt mer än 1000 år förstått att ta vara på våra råvaror. Järn, koppar, zink, guld, silver och kalksten har lagt grunden till ett av världens mest stabila välfärdsländer. Nu ska ett nyare samhälle byggas. Den klimatomställning vi alla står inför är vår tids största utmaning. Och våra råvaror är viktigare än någonsin. Metaller och mineral är avgörande för att den gröna utvecklingen ska bli verklighet. Kalk används för att rena luft och vatten. Cement för hållbar infrastruktur och bostäder. Och metaller är grundämnen som kan användas och återanvändas gång på gång. Här i Sverige finns flera av de kritiska material som kobolt, indium, grafit och sällsynta jordartsmetaller som behövs för att elektrifiera, digitalisera och automatisera produkter och processer för ett hållbart klimat. Miljövillkoren för våra verksamheter är bland det hårdaste i världen. Det tycker vi är bra. Vi vill vara en miljösmart förebild, leda utvecklingen och gå före. Så att vi tillsammans kan bygga ett hållbart samhälle från grunden. Vi konkurrerar varje dag på en global marknad. Det kräver stort fokus på att hitta nya lösningar. Numera är det inte bara våra produkter som går på export över hela världen, utan även våra innovationer. Den svenska berggrundens mineraliseringar finns över hela landet. Ofta långt bortom tätbefolkade storstadsområden. Mineraliseringar flyttar inte på sig. Det finns där det skapats för länge sedan, på en liten begränsad areal av Sveriges yta. Men där de finns och får brytas skapas jobb. Och där jobb finns byggs levande samhällen. Där börjar också långa växande värdekedjor till nytta för många. Ska hela Sverige leva och berättelsen utvecklas är våra råvaror en fantastisk tillgång. Det handlar om skog, energi, mineral och malm. Resurser att bruka och återvinna. Då kan Sverige bidra till att bygga ett hållbart land i en hållbar värld. Historien om Sverige är som sagt historien om hur vi i långt mer än 1000 år förstått att ta vara på våra råvarurikedomar. Framtidens historia, den skriver vi idag. Det är vi stolta över att bidra till.